Det är några som har lärt sig det här, det hör jag. Det är utmärkt. Det är en ny... Det är väl trist att förstöra invigningsceremonin trots allt. Ni får gärna protestera mot mig, men nu är det skolan invigd. Det är en av 37 högskolor i Sverige som idag invigs. Och det är ovanligt. Det är långt mellan tidpunkterna när vi inviger nya universitet och högskolor i Sverige. Men så är den här skolan också väldigt speciell.